Nej men hallå där Spoozy Army. Och välkomna till en ny video här på vår kanal. Ja, idag tänkte jag göra det här. Garanterat rulla ligatortspaketet på mitt konto. De här spelarna lämnar in, spelare jag inte bryr mig om överhuvudtaget. Så vi tar och lämnar in det. Kan vi hoppas på att få något bra i paket. Men vi kan, man kan aldrig veta. Så vi kör. Kan det vara? Vem är det? Åh, det är Odegaard. Första finter. Ja, men jag klagar inte. Det är bra packen då. Det är en W. Jag skulle kunna passa in mitt lag här. Men det blev inget. Men ja, men tack för att ni har kollat på den här videon. Så får vi se det gött. Hejdå!